Jag är nu inloggad som fröken Larsson i Provaskolan och ska visa hur du som mentor kan förbereda utvecklingssamtalet i den nya samtalsdelen i Unikum. Klicka på min mentorsgrupp. Här ser jag alla de elever som jag har samtal för. Så klickar jag på samtalet. Då kommer jag till den delen där jag både kan starta nya samtalsmallar och sedan till exempel gå in och välja tider för flera stycken. Det är viktigt att starta samtalsmallen innan du kan förbereda det. Har du inte gjort det så finns det en egen film för det. Du kan som sagt markera alla och då välja tider för flera samtidigt. Jag väljer att gå in på Henke Provarsson direkt för att han hade ingen tid. Och då kommer jag till hans första sida i samtalsdelen. Klickar jag på välj tid och plats. Och då får jag tillgång till en kalender. Där markerar jag det datum jag hade tänkt. Och tiden, när vi går in på exakt så skriver jag platsen. Och så trycker jag spara. Då dyker det upp att jag kan skicka tid och plats. Jag tycker det är lämpligt och klicka på den knappen så går det ett direkt meddelande till föräldrarnas e-postadress. Sen kan vi tillsammans förbereda samtalet. Henke har redan valt vad han vill visa för arbeten. Min modell om tema hälsa, två lärlogsinlägg som han har gjort. Jag klickar på välj arbete för jag tycker att det är bra att visa planeringen för tema hälsa. Och så trycker jag på spara. Jag kan också ge förslag på överenskommelser. Henke har redan gjort ett förslag som jag kan gå in och kika på. Och jag kan, och han har kopplat till läroplanen och jag kan gå in och komplettera det om jag skulle vilja. Tillbaka till samtalets första sida. Det går också att göra notering om Henke vill göra något speciellt till hemmet eller om jag vill göra det. När vi tycker att vi är klara med förberedelserna för skolan. Vi har ju redan gjort omdömena, kommentarerna under kunskaper och planeringarna ligger under planeringsflaggan. Så i själva samtalsdelen finns det bara överenskommelser och möjlighet till bifogat material om man vill bifoga något åtgärdsprogram eller liknande. Så då trycker vi visa, eller jag som mentor gör det, visa för vårdnadshavare. Då får jag en dialog här att nu är det dags att visa och så trycker jag fortsätt. Då när mamma eller pappa kommer in. Då ser de den här första sidan och då kan de gå in här också och göra noteringar. De kan gå in och titta på de olika delarna. Och sen när de känner att de har gjort färdigt, att nu har vi förberett samtalet, då trycker de hemmet klart för samtal. Och då äger själva samtalet rum och tillsammans så går vi igenom detta och kikar på överenskommelserna om det har varit några noteringar. Man kan gå in på de olika kunskaperna man vill, antingen här nere. På den delen eller så går man upp på kunskaper här uppe. Sen när vi är färdiga med samtalet då trycker vi samtalet genomfört. Och då får man precis vilka som man kan klicka i, vilka som är närvarande på samtalet. Det var jag, fröken Larsson och sen så var det pappa och mamma Provarsson. Och jag kan göra en kommentar om det var några övriga som var med. Och så trycker jag fortsätt. Och då finns det med som en notering vilka som var med. Så att sen kan vi fortsätta att jobba med överenskommelserna. Och vi kan fortsätta skriva under kunskaper eftersom det inte nu är längre kopplat till samtalsdelen. Och sen behöver man inte tänka på att skapa en ny samtalsmall nu utan det gör man några veckor inför nästa samtal. Lycka till!